Hej och välkommen! I serien Jaktresan får du följa med när vi på Allt om jakt och vapen gör våra jaktreportage till tidningen. I filmerna använder vi produkter från Deer Hunter, Crispy, Fodax, Icom, Sordin, Ultracom och Kanadapulkan. Nu är vi runt dina trakter. Ja. Härligt. Ja. Eller det är inte riktigt mina trakter, men... Dina jaktmarker? Ja, precis. För er som inte känner Erika, så det här är Erika Egonsson. Det är en av våra ambassadörer på Allt om jakt och vapen. Och vi har fått en äran att komma hem till henne och jaga. Och ikväll ska vi ju jaga dov framförallt. Mm. Men kron är också tillåtet. Ja. Vildsvin. Ja. Och räv såklart. Ja, och grävling. Och grävling. Har ni gått om grävling på markerna? Ja, jag har inte sett några, men det finns ju. Ja. Jag har sett gryt i alla fall, så det finns. Men vad härligt, vad spännande. Och vi har ju sagt att vi vill komma ut på marken så ganska så fort som möjligt, så att vi är liksom där innan de kommer. De går ut ganska tidigt här faktiskt, så det finns god chans att se dem när det är just. Men du vet vad, jag tänker vi sätter fart. Ja. Ja. Då kör vi. Då är jag på väg ut på jaktmarken här nere i Katrineholm, eller utanför Katrineholm. Vi ska jaga dov, kron, vildsvin och såklart räv om det kommer någon. Jag är inbjuden av vår ambassadör Erika Egonsson. Jättekul. Så spännande och det är så fint. Grader. Lite vind. Det känns som att det kommer bli en fin kväll med bra förutsättningar. Så känns det som att viltet känner till jakttidtabellen när han väl är lovlig att se med dem. Det är ju en
Jaha. Då har vi, eller jag, brytit. Jag satt precis vid en skogskant och hade jättefina täckter framför mig. Och efter kanske bara 20 minuter så kom det två stycken dova och smögs ut. Men de höll sig så liksom nära skogskanten och jag hade som ett litet, som ett ris emellan. Så jag kunde som inte skjuta där jag satt, utan jag fick försöka att krypa ut på täkten. Men de liksom betade sig upp mot skogen igen, så att nej, jag fick aldrig något läge. Men de var jättefina. Däremot så har Erika lyckats med två stycken spetsar. Så nu är jag på väg ner dit och tittar. Och ska titta hur fina de förmodligen är. Kul! En jättefin kväll i varje fall. Ah, det är helt underbart. Jag lyckades precis skjuta ett upplev på dovspets. Gud vad kul. Jag trodde aldrig att det skulle gå. Det kom ut i tre stycken. Den ena stannar. De tittar på oss. Jag trodde aldrig att de där två skulle stå kvar faktiskt när den där drog iväg, för den sprang här. Och sen, de fattade nog inte riktigt vad som hände, men det var tur att den andra stannade. I vanliga fall brukar jag nöja mig med en, men det var så bra läge så att det räckte två i dem. Jag får hoppas att Katarina har samma lycka. Gud vad kul! Vad kul, Erika! Vad fina de var. Jättefina. Otroligt. Vad kul. Vad är den största du har skjutit det här? Jag sköt faktiskt min silverskåvel som jag sköt förra året. Den sköt jag precis där nere i svackan. Jaha. Vad roligt. 18 september förra året. Men vad fint. Mm. Men alltså, stort jäkla grattis. Tack. Va? Tack. Det här är ju fantastiskt. Ja, verkligen. Gjorde de inte besviken? Nej, de här gjorde du inte besviken heller. Mm. Du har ju sagt att det är fantastiska marker som du jagar på. Den är inte så stor, men den är bra. Ja, jag var ju lite orolig att vi inte skulle se någonting. Varför så är det ju alltid bara för att ni kommer. Ja. Liksom. Men nej. De här såg jag faktiskt i måndags när jag var här. På exakt samma ställe. Och kom ut på precis samma plats också. De kom upp där uppe då. Men det var kul. Så du kände att det här var ju liksom bara... Ja. Och så två. Jag hörde skotten där borta från mig. Ja. Och det som var... jag satt ju där du visade på kartan. Och så satt jag där en stund. Och så tyckte jag liksom, undrar om det inte är någonting där liksom långt uppe. Det är precis där det tar slut. I det smala. Exakt. Mm. Där var det som en liten öppning. Mm. Och så den gick upp igen sådär. Så jag tänkte, men så kom de ut lite närmare mig. Och då var det en ljus och en sån här mörk. Mm. Men de höll sig precis i kanten så här, och jag satt på en stubbe lite högre upp, för jag tänkte då har jag bra liksom riktning ner. Men då var det liksom som en buske, för jag tänkte då är jag ju lite gömd med. Men då var ju doven här, busken och jag. Okay. Mm. Så, nu börjar mission impossible. Kräla mig ner, och så gick de med rumporna ut så de betade upp mot skogen, såklart. Mm. Så... varje steg jag tog eller kröp ner, då tog de ett uppåt. Så att det var liksom där, så. Så till slut så de liksom betade väldigt lugnt och kände att nu är de på väg upp. Och de var ju inte skrämd. Och visst, jag hade kunnat sitta kvar och de hade säkert kanske... Ja, de rör ju väldigt mycket på sig. Mm. Den här gruppen i måndags, de kom ju ut och stod och betade här. Så gick de ner där nere och sen gick de upp igen innan loppet av en halvtimme. Så de rör ju väldigt mycket på sig. Men jag kände också att jag vill ju hit. Ja. Och det är svårt att bara... När du skickar, om du känner dig nöjd. Men nej, jag är inte nöjd. Men, men jag tänker, vi har ljus kvar. Ja. Och vi känner ju liksom att vi vill ju få dem här på bild såklart. Och på du film. Du får komma hit igen, Katarina.
Ja, för jag tänker att du var ju så nära. Då får jag guida dig. Ja, ja. Nej, men det var ju otroligt roligt att du lyckades. Ja, jättekul. Så himla bra. Ja. Och det var ju liksom, jag hörde två fina smällar. Och det var, jag trodde faktiskt inte att de skulle stanna kvar, för vi satt ju i kullen där borta och så hörde vi att det knakade in i skogen. Men sen var det tyst ett tag, så att jag tänkte, ja, men det var väl ingenting då. För ibland kan ju fåglarna ha en egen grävare. Så Lina och jag satt och pratade och sen helt plötsligt såg jag i ögonvrån en dov som kom ut. Jag kommer inte ihåg om den sprang eller inte. Men den ställde sig här ute i alla fall. Och de här två stod kvar vid skogskanten då. Men den som stod här ute, den stod och tittade på oss. Och jag tänkte, jag gör ett försök att flytta bussen i alla fall. Så gjorde jag, men då flyttade sig en av dem och började gå utåt. Och stanna till. Så jag sköt. Och så sprang ju den här iväg. Och så stannar ju den andra här uppe. Så att, Vad var det på förhåll ungefär, tror du då? Ja. Var satt du? Jag satt ju där, så att den första var väl på en 80 meter kanske. Den andra dit upp vet jag är 170 meter. Ja, men det var väl bra. Ja, men det är det som är bra när man jagar på sina hemmamarker. Men man kan avstånden. Ja, vad skönt. Du känner dig trygg i det liksom. För jag kände också att jag var tvungen att liksom ta lite riktning och känna där okej och där okej. För det var ju så stort där jag satt. Och det är lätt, man liksom, det är lätt att tappa liksom, avstånden ändå. Hon lyckades ju skjuta två stycken dovspetsar, precis, du vet, enligt skolboken. Hon gjorde mig inte alls besviken. Jag hade ju hoppats på det här och hon levererade. Det är ju tur det. Hörrni, jag hoppas att ni har haft en härlig kväll tillsammans med oss här nere i Sörmland utanför Katrineholm. Och att vi ses nästa gång. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Det jagar ganska mycket. Hon sprang och jagade undan gässen i en timme.